start with rough slide. Kan du ha förresten? Mm. Jag glömde att du har. Jag glömde att du gett svår. Det blir lite strängt på det här. Det är säkert som första steg. Know your enemy. Tydligen på de många proffar liksom. Här kan du ha en spänn till mig. Ja, fyrs. Det är särg. Men han är inte en särg. Tärnan så här idag. Direkt nog. Där, vi går till tärnan. You have not enough minerals.
Okej, okay, då skannar vi lite här. Stärker vi ihop mot... Hullen, han bygger command center. Danna, okej, okay, han strax från där. Har du skannat? Ja. Ja, jag ser det. Han ska expandera där, ja. Han skannar jag också expandera. Mm. Eller nej, kanske det bara ska dos på styrka. Det är ju du. Du tar det expand, eller? Nej, jag ska inte göra åt expandera. Nej. Det går lite i linjen. Jag tar super... 8. Vi kommer. Vi är aj, kom tack för att ni är... Shit, ser det. Han är för sent. Nej, det gick fort. Det gick fort. Shit, kom med det. Vad sitter det? Kom igen, en hovedbygg. Du ska dö. Det är jag som ska ta den med hovedbygg. Ja, reparer hovedbygg ditt! Nej, jag bryr mig om byggen här, så det är för folk gör. Kolla det här då. Ja, du har inget. Nej, du visste det. Helgolad. Okej. Ja, det enda, så det är. Vad ska du bygga hovedbygg? Tack mineral då. Här blir en trist affär. Jag känner att... Har du? Har du mycket pengar? Ja. Fick du det? Nej, jag har 50 mineral då. Jag tror det är gott här, tror jag. Sån. Ja, tack. Nytt hovedbygg. Jag kan tappa den här. Nice. Ja, det här är det. Jag tror att den är på väg till affären bara. Det var riktigt klokt. Det blir en trist affär här. You must construct additional pylons. Jag vill säga att ta den med hovedbygg. Så visste jag bara det är Reaper, så kanske inte det var. Då ska vi ta den i samband. De har skönt hva jeg gjør det, ja. Jeg tror ikke jeg stod av fra listen. Du bare må kjøre på her. Ja, hva skal jeg kjøre på med? Marines? Nei, jeg glemte det. Det var bare noe jeg sa uten at du var. Tenk. Ja, men jeg er med på den fordi at jeg har ikke lyst til å fortsette en greie. Skal vi gå på? Ja. Kan vi skal ta opp nesten? Ta Serg. Jeg vet ikke om Serg, han er som bare... Ja, vi går på. Driten vi har. Jeg har en bench, ja. Så tar vi hit, ja. Hva sa han? Skal vi ta Serg, eller? Nei, ta Serg, ja. Ja, gå på og følger han. Just Reaper har kommet. Bare, ja, klar. Jeg tror jeg skal skjønne på han. Skjønne på han. Ja. Skjønne på han. Sånn, det er her. Det er gøy, ja. Okej. Okay. Eller vi koppen kuppen. Okej, okay, men det där Reaperen var ju lite farlig då. Ja. Den där lurt på, kanske jag ska börja och sätta marinen upp i. Ja. I mineralfältet för de angriper ju nästan aldrig från fronten. Nej, inte sant. Så väst de kommer ifrån så är bara flytt marinen dina. Ja. Ta gör det istället. Men jeg tror det samme ville ha skjedd med hvis jeg kom til med. Jeg bruker å ha noen kanoner, men det er jo ikke... Det er min nye taktikk. Send marines opp i basen. Mm. Jeg sender marines for å passe på hovedbøker da, på hovedbygget. Ja, det er min nye taktikk. Nå starter jeg. Bare fortsett å skrive de her dutene mine. Ja, jeg skal gjøre det.